Alla organisationer är beroende av information för att kunna utföra sina uppdrag. Informationen är värdefull, både för organisationen själv, andra organisationer och för den enskilda individen. Ibland är den till och med livsviktig, till exempel när den finns i patientjournaler. Därför måste vi skydda vår information så att den alltid finns när vi behöver den, så att vi kan lita på att den är riktig och inte manipulerad och att bara behöriga personer kan nå den. MSB har tagit fram ett metodstöd för att stötta organisationer i att bedriva ett systematiskt och riskbaserat informationssäkerhetsarbete. Metodstödet bygger på de internationella standarderna i 27000-serien och det är utformat för att passa alla typer av organisationer. Metodstödet består av fyra delar eller steg där det finns stöd i hur ni Identifierar och analyserar, Utformar, Använder, och följer upp och förbättrar ert informationssäkerhetsarbete. Kom ihåg att inget är beständigt, arbetet med informationssäkerhet kräver ständiga anpassningar och förbättringar och blir därför aldrig färdigt utan måste bedrivas långsiktigt. Ett systematiskt informationssäkerhetsarbete måste alltid anpassas efter en organisations specifika förutsättningar och behov Därför är det viktigt att analysera omvärlden, den egna verksamheten och dess risker och hur gapet mellan nuläget och det önskade läget ser ut. Dessa analyser lägger grunden för utformningen av organisationens systematiska informationssäkerhetsarbete. Ju bättre bild ni har av hur det ser ut i er organisation, desto bättre anpassat informationssäkerhetsarbete kan ni skapa. Då får ni tillräcklig säkerhet och behöver inte betala extra eller oroa er för att er information inte är tillräckligt skyddad. Här tittar vi närmare på verksamhetsanalysen. Verksamhetsanalysen fokuserar på faktorer inom organisationen som kan påverka informationssäkerheten. Eftersom det systematiska informationssäkerhetsarbetet omfattar hela organisationen behöver ni veta hur den styrs, vilka målsättningarna är, hur it-infrastrukturen är uppbyggd, vilka drivkrafter som finns, vilka resurser och kompetenser som finns samt hur organisationskulturen ser ut. I verksamhetsanalysen behöver ni kartlägga tre viktiga kategorier. Interna intressenter, interna förutsättningar och informationstillgångar. Vi ska nu gå igenom vad de innebär. Interna intressenter är personer eller enheter inom organisationen som påverkar eller påverkas av hur informationssäkerheten styrs, exempelvis krav på informationshantering eller styrning av verksamheten. Genom analysen identifierar ni vilka de interna intressenterna är och vilka krav de har på hur ni utformar ert informationssäkerhetsarbete. Interna intressenter kan vara Beslutsfattare som styrelse, ledning, vd eller generaldirektör. Interna ansvarsroller som objektägare, systemägare, informationsägare eller processägare. Stödenheter som it-avdelningen, personalenheten, registraturen eller fastighetsenheten. Och medarbetare som anställda, konsulter eller praktikanter. Interna förutsättningar är förhållanden inom verksamheten utöver de interna intressenterna som ni behöver ta hänsyn till när ni utformar informationssäkerhetsarbetet och styrningen av det. Interna förutsättningar kan vara nästan vad som helst i organisationen som påverkar eller påverkas av det systematiska informationssäkerhetsarbetet. Exempel på interna förutsättningar kan vara Befintliga policyer, mål och strategier som visar vart er organisation är på väg och som informationssäkerhetens styrning och mål behöver anpassas till. Verksamhetsstyrning, som är det befintliga sättet att planera och styra i er organisation. Det kan till exempel vara förvaltningsmodellen för it, planeringsprocesser, budgetprocesser och sätt att leda och styra. Organisationsstrukturen ger en bild av era interna ansvarsområden, roller, rapporteringsvägar och hur beslut fattas. Det här styr de förutsättningar som ni behöver förhålla er till vid utformningen av ansvar och befogenheter inom informationssäkerhetsarbetet. Organisationskulturen ger en bild av vad som fungerar och vad som förväntas internt när det gäller styrningen av informationssäkerheten. Vissa organisationer är till exempel vana vid en vag målstyrning, medan andra kräver en mer detaljerad styrning. Begreppet informationstillgångar används för att beskriva organisationens information och de resurser som hanterar informationen. Informationstillgångar är det som informationssäkerhetsarbetet ska skydda. Information kan delas in i tre kategorier utifrån hur den hanteras. Digital information som till exempel e-post, digitala dokument och webbplatser. Fysisk information som till exempel utskrifter, anteckningsböcker och whiteboards. Och talad information som till exempel diskussioner, telefonsamtal och föreläsningar. Resurser som hanterar digital information kan även de delas in i kategorier, till exempel centrala resurser som till exempel servrar, databaser och molntjänster. Personliga resurser som till exempel bärbara datorer, mobiltelefoner och läsplattor och resurser för kommunikation såsom lokala nätverk, trådlösa nätverk och wan Verksamhetsanalysen genomförs oftast som ett utredningsarbete. Analysen kan göras i uppstartsfasen av ett systematiskt informationssäkerhetsarbete, men den behöver också genomföras löpande för att fånga saker som förändras. När ni har genomfört en verksamhetsanalys så har ni fått bättre kännedom om de interna intressenternas krav och förväntningar, de interna förutsättningarna och de informationstillgångar som ska skyddas. Ni har nu fått en bra grund att stå på i det fortsatta arbetet. Vill du veta mer om verksamhetsanalysen eller om andra delar av det systematiska informationssäkerhetsarbetet så hittar du mer information på vår webbplats.